Hallå där! Välkomna till kanalen som heter Livet på utanför scenen och i en programserie som heter Husdrömmar. Är ni helt nya här på kanalen och precis har upptäckt oss eller se vad vi pysslar med, så i den här serien så är det just husdrömmar. Men i vanliga fall så brukar det vara husbilsresor, det blir husbilstips och lite från mitt jobb, scenkonst och grejer. Så gillar ni det ni ser, så varför inte trycka på prenumerera-knappen, så missar ni absolut ingenting. Annars är ju risken att det försvinner i flödet när ni börjar söka på andra saker. I förra filmen i den här serien så såg vi hur man började förbereda för grunden. Man alltså hade lagt ut makadam i botten och man hade börjat lägga ut lite dräneringar och grejer. Vi ska ta vid i där förra filmen slutade. När killarna börjar bygga upp hela med grunden med isolering, kantelementen och markberedningar och så vidare och så vidare. Så häng med i den här filmen så får ni se hur arbetet fortskrider. Nu kör vi! Man är borta några dagar och jobbar, och jag kan säga att då, bara för att man är iväg och jobbar, så står inte det här bygget still. Det ska gudarna veta. Det har hänt väldigt mycket på bara några få dagar sedan jag var här och filmade. När vi tittar oss runt omkring här vi ska ta det i steg. Här har man då lagt upp då, här rören för vattnet. Här kommer vattnet in och returen som ska gå till komplementbyggnaden. Framför mig här så håller Marcus på och jämnar till marken. Han ska ta och flytta runt och markbereda alla de här högarna som är runt omkring här. Det är hans uppgift idag. Men nu försöker han hitta höjden på alltihopa. Så det blir snyggt och prydligt, ordning och reda. Men vi tar oss vidare. Här är det ett avlopp. Det här är ju tvättstugan jag står i. Där är ytterligare ett avlopp. Blåser lite grann, gör det. Här som ni ser. Det har kommit upp L-element som man ska gjuta i. Det håller killarna på och bygger här nu. Nu är de här borta i barnens rum och monterar. Och här är inga avlopp och grejer. Men däremot här, för här är ju badrummet som är innebadrummet, det gemensamma badrummet. Där har vi rören och de ligger alltså i den här bädden utav makadam. Så det ligger väl ungefär 10-15 cm tjockt här utöver det som ligger under. Detta här är slangarna som går till mediaskåpet. Så de dyker upp. Du har en slang som Marcus precis flyttade på. Den går in hit. Fiber och grejer. För här sitter ju mediaskåpet i. Ja, det blir ju vårt sovrum i den klädkammaren. Då går det upp där och där är router och internet och alltihopa. Och sen här har vi delar av, detta här måste vara en del av toaletten i vårt sovrum. Kommer upp här, avloppen för det. Och här har vi vårt sovrum. Och här är vårt vardagsrum. Lite svårt att få den känslan, men man ser ju lite grann hur det kan tänkas ut. Ja, altandörren här. Och nu lägger ju de ut de här kantblocken i rätt höjd och i rätt storlek och såga till. För att sen då lägga frigolit, och det har vi fått en jäkla massa. Alltså ni ser den högen som är där, den är ju inte nådig. Och det blir 3 lager med frigolit. Och mellan lager 2 och 3 så ska hela golvvärmen och det ligga, vill jag minnas. Jag är osäker, men det var något sånt där var det. Och det kommer imorgon det. Och vi har dragit ner, eller vi säger jag, Marcus har dragit ner. Här är dagvattenbrunnen, det var den vi såg nyss. Och så ligger den ut här i stenkistan som slutar någonstans där jag har mitt finger ungefär, mitt i där. I en jättestor stenkista. Ska vi se, vi tar oss runt här.
Här kommer ju vatten och avlopp in. Ni börjar känna igen nu hur det ser ut här. Och här ska det då planas ut och fyllas ut mot. Så att det inte blir, ja, så blir så jämnt det bara kan helt enkelt. Det är lite skillnad nu sen vi var här de första gångerna. Ska det fixas till här. Här ska han lägga ner, detta är ju då det kompletterande elröret, för det ska ju, elen ska ju sen in. El och fiber ska in i den komplementbyggnaden ifrån boningshuset. Alltså det är häftigt när det händer grejer. Här har vi en spolbrunn till dräneringen. Ja, lite har vi lärt oss. Precis. Ja, vi låter dem fortsätta en stund till. Kommer vi tillbaka om en liten stund. Här händer det grejer. Nu har de börjat på första laget utav isoleringen. Och precis nu så har Marcus lyft in en pall till med block. Vi tar oss runt på kanten här så ser ni lite bättre hur det ser ut. Under tiden så håller Marcus på här och jämnar till så vi får det i rätt höjd. Det är ju lite högt här borta. Så det ska fixas till. Jag har lite rör som ska till att byggas på här så att rörkrökan ska ju komma som sagt var imorgon och göra rörinstallationerna. Och sen så ska han fixa med golvvärmen som kommer att ligga högst upp. Och armeringar och grejer. Det är spännande det här. Nu börjar det växa fram. Ja. Och Marcus ger sig upp med grävmaskinen igen för att markbereda och göra färdigt. För det ska ju, vad jag har förstått här nu, så ska du dit här under nästa vecka. En byggnadsställning som man kommer använda när väl huset kommer sen den 3 december. Här har han makadammen som ska vara som motfyll när de sen gjuter så blocken inte ska trilla ut. Så får han med sig översta laget, för här ska ju som sagt vara sänkas här ju. Det är ju för högt. Det är ju väldigt, och här är mycket för högt. I det som vi byggde upp här vid, det är för högt helt enkelt. Så att det måste justeras och ner. Samt att Marcus ska också hjälpa till med att lägga ner det här avloppet som kommer där. Och så ska det upp där borta den lilla trälådan är, för där ska toaletten vara, är tanken. Det börjar blåsa lite grann med. Här ska det kapas av, hyvlas av allting. Så vi kommer använda massorna lite längre ner. För att sen då lägga ett bärlager uppe på så det blir stabilt att använda. Ja. Vi är tacksamma att det är vädret som det är vid 10 plusgrader. För 2 dagar sedan så var det 5 cm snö här vid på tomten. Då var det helt vitt. Men det regnat hela gårdagen, regnade och gick upp i plus och då försvann ju den här snön väldigt fort. Så det är ju trevligt. Det är skönt att jobba när det är lite bättre väder. Vi låter Marcus kladda på en stund till och så får vi se var vi landar sen. Arbetet har pågått här i flera timmar och under tiden så har jag försökt arbeta lite grann, sköta mitt jobb. Men jag vill ju visa lite grann hur långt de har kommit. Och det kan jag säga att det är, vi såg ju att Marcus började riva av där uppe och jämna ut och så. Nu har han släntrat där uppe mot mina föräldrars tomt, för det ska ju släntras ut. Och så har han följt med hela vägen med allt material här. För det ska ju fyllas upp i höjd med mina föräldrars tomt här. Så att han har ju fått med sig materialet nu. Och det ska ju då matcha husets
höjdpositioner. Alltså vilket jobb, men vad fort det går med en sån maskin. Killarna som står i husgrunden, de håller nu på att lägga det tredje lavet. Har börjat på det här nu. Jag tror det, ja, andra är de på i alla fall. De ska snart börja på tredje lavet. För att så det är 1 och 2 och så kommer tredje. Vi smyger in här lite grann. Vi går in och tittar. Och sen så sitter det här omlott. Man menar åt ena hållet och andra åt andra hållet. Och sen går de efter ritningarna. Risken är när man går här inne, nu är det inte soligt, men nyss var det soligt och då var det som att blev snöblind här. Här har vi börjat faktiskt med det tredje lavet också. Så det är ju allting i vitt. Det här blir riktigt bra. Här kommer vi inte att frysa. Och Marcus, han har ju börjat att jämna ut på denna sidan också. Så nu ska han fördela högarna här vid så att det blir en jämn så plant det kan bli. Men det kommer inte bli helt plant. Lite sluttning kommer det bli för man vill ju ha avrinningen ifrån huset. Och han har ju börjat här också. Han har varit och grejat. Ja. Det går undan nu alltså. Och de är snabba som blixten. De här gossarna, det är inte första gången de gör det här. Här ska det jämnas ut. Det är häftigt att se det här arbetet. Och det börjar snart skymma lite grann nu. Vi är ju snart inne i början av första veckan i december. Inte riktigt det, men nästan. Han tar lite finare materialet. Ja, under tiden så tittar vi på den här sidan. Och så ser vi höjdskillnaderna. Vi kan ta oss ut här och så ser vi då från andra hållet höjdskillnaderna. Här blir det hoppa lite grann. Oj, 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 oj. Så, nu. Då är vi nere. Och här var ju det här hålet med vatten och avloppet. Det har han fyllt igen nu. Och här har vi de här stora bumlingarna, blir ju bra fyllning i botten. Det ska ju upp hit ju och fyllas på. Så det ser ju jättehögt ut så här. Det blir lite synvilla. Men det kommer att bli riktigt, riktigt bra när det blir färdigt. Vi låter dem fortsätta lite till. Man är på jobbet och sköter sitt jobb och fixar och trixar. Så händer det ju saker på tomten och det ska gudarna veta. Här har det hänt enormt mycket. Det är nu 2 dagar sedan vi filmade senast. Och under de här 2 dagarna så har det bland annat varit... de har ju lagt upp elementen, de här isoleringen, alltså frigolitelementen, den såg vi ju senast. Men det har ju varit rörkrökar här också och de har lagt ner golvvärmen. Och vi ska ta oss runt här, vi ska inte promenera på detta för det ska fixas imorgon mera. Och här har man då lagt upp fördelningsskåp, vatten och golvvärme. Så detta är de 2 skåpen och de kommer att sitta i tvättstugan, så detta är tvättstugan precis vi ser. Och sen finns det golvvärme i detta. Vi går ett litet varv runt.
Nu börjar ni kunna orientera efter alla filmerna om ni har sett dem. Har ni inte sett dem, gå tillbaka i spellistan så får ni se när vi faktiskt började detta. 2022 var sen hösten 22. Och nu är vi hösten 24, så det är 2 år sedan vi började. Och nästan på dagen så är det 1 år sedan vi skrev papperna att vi skulle köpa ett Move Home-hus. Jag tar mig runt så får ni se hur det ser ut. Nu har de lagt ut armeringen idag. Så det är inte bara golvvärmen som ligger här och vatten och avlopp. Så att det är för imorgon nämligen. Redan klockan 8 på morgonen så kommer första betongbilen och då ska plattan gjutas. Har vi ett annat fördelningsskåp då till golvvärmen. Och här är mediaskåpet som går in i vår klädkammare i sovrummet i master bedroom. Då är det de gröna slangarna där nätverkskabeln går ut. Och här är ju badrummet till det stora. Och här är köket. Så här är ju avloppet för köket. Ja, det är fräckt är det nu när man börjar se att det bygger upp. Och nu kontrollerar de och mäter. Det är så dags att göra någonting nu, va? Du puttar med grävmaskinen, ja. Gör du så? Nej, det ska vara rätt. Ja. Är det läge nu att säga att jag vill flytta på huset? Det kan du göra. Det gör om det lätt. Du gör om det lätt, ja. Jag gör det inte på morgon. Nej, då kommer det bli problem för nästa vecka kommer huset. Det är lugnt. Ja. Det vill lösa. Grabbarna löser det mesta. Ja, en liten kort uppdatering från dagen. Nu har vi gått runt hela grunden. Så imorgon som sagt då så kommer de att gjuta och då jag tänker så här. Vi hoppar väl till gjutningen imorgon. Idag händer det grejer. Alltså otroligt. Högt upp här vi och det regnar lite grann gör det. Men idag kommer betongen och idag ska de alltså gjuta plattan. Så de är många som springer här nu och grejar. Här är gossarna och här kommer betongen ifrån betongbilen bakom dig. Bakom där. Vi ska ta oss runt här så ser vi hur det ser ut. Det ska vara flera. De har redan tömt en bil har de gjort och lagt i det som kallas not. Alltså i kanterna. Nu ska det då läggas ut här vid. Så troligtvis ska det vara 4 betongbilar om jag har fått rätt information. Så det blaskar på här. Och högt som 17 är det. När de pumpar in betongen in i grunden. Ja, det här kommer bli kalas, verkligen kalas. Det är ju, vädret är ju inte det gynnsammaste, det duggar lite grann gör det. Så det är inte så kul att gå i det. Sen det som piper det är ju då att de får ut höjden precis hur högt det ska vara. Det här är ju som slush alltihopa. Bara rena milkshaken. Det här ska då, och sen vibreras det också så de har ju en vibrator som vibrerar. Så att man inte får några luftfickor någonstans.
Och det ska bli jämnt höjd med de här elementen. Så det blir helt plant. Känns det bra idag? Det känns bra. Härligt. Lite tråkigt väder. Nej, det var inte. Ja. Det är mycket. Det här går alltså extremt fort när de bara pumpar ut detta. Och jag vet inte hur många kubik. Vi kan höra. Hur många kubik häller vi ut idag? 20. 20? 20 000 liter. Det är det. Och varje liter betong väger 2,25 kilo. Då kan du ta det gånger 20 000. Då blir det några kilo. Då blir det några kilo. Jajamän. Fick ett räkneexempel där hemma. Skriv en kommentar om ni har räknat ut hur många ton det här blir. Vi låter dem fortsätta så kommer vi tillbaka lite senare. För nu är nog den här betongbilen också tömd, ser det ut som. Arbetet pågår och det har kommit fler bilar. Detta är nu 4:e bilen, betongbilen som kommer in här. Och han som står här vid med en låda på magen, han styr hur mycket det kommer ut. Och sen styr han hela den här långa kranen, eller masten fick jag reda att det hette. Sen är det en som tar ut nivåerna och så rakar de ut det och sen ska det slodas sen. Så nu är det inte mycket kvar, nu ligger det betong på hela plattan. Så det är lite tråkigt att det är lite blött. Det är lite trist. Men det ska mojna efter en stund. Sen är det en färdig platta detta sen på Move Home 105 som huset heter. Det vi också har fått reda på nu idag är att vi kommer att få en byggställning runt hela den här plattan. Och det kommer att ske imorgon eller på måndag. Och sen på tisdag den 3 december, ja då kommer faktiskt huset. Ja, då kommer vi också att filma, men det blir en egen film av det när huset kommer, så får ni se hur det ser ut. Men nu är de på sluttampen. Nu är det inte mycket kvar. Nej. Och lägg inte i den på fan. Du är nöjd där? Vi ska inte ha den med? Nej. Då tackar jag. Tackar för klart. Ja, det börjar så. Nu är allt uthällt. Och nu tackar betongkillarna för sig. Ser det bra ut? Det gick bra. Vad är nästa steg nu då? Vänta. Tvätta. Ja. Men det ska sluta regna snart ju. Jag hoppas på det. Ja. Kan vi köra med flätan? Och kör med en sån här helikopter eller? Kan man kalla det. Ja. Det har jag läst att det ska heta tydligen. Du kan prova. Ja visst, det kan jag göra. Ja. Ja, vi fortsätter arbetet här. Eller jag tittar mest på. Då har timmarna gått och ja, det är ju gjutet. Det har ju slutat regna, tack och lov för det. För det har regnat ganska mycket. Och det ska tydligen inte göra någonting när man gjuter. Fattar jag det som. Men vi vänder. Så får ni se hur jäkla spegelblant och fint det här blev. Alltså det är ju otroligt.
Det här ska ju då fixas till så att man får den fina ytan. Så att det där ruffiga, det ska ju vara ett golv uppe på här sen, så att det är ju inte hela världen. Men poleras eller slipas eller vad det nu, jag vet inte vad det heter. Det är säkert de som kan det bättre än mig. Men nu ligger hela plattan på plats och ja, massa vatten är det. Ja, det blir perfekt. Ja, det här var ju väldigt, kanske blev lång den här filmen, det får vi se när jag väl klipper ihop det. Men jag tänker att vi avslutar denna filmen nu, för att i nästa steg här nu att då ska det byggas upp den här ställningen och sen så kommer faktiskt huset och det blir en egen film på. Så vi stänger denna och så börjar vi på en ny film när huset kommer. Så ta hand om varandra, kör försiktigt ute och ha det absolut bäst. Så ses vi i nästa film. Hej då!